framme är programledarna. Det är Elsa och Mikael. Här har vi Jan Göransson, Theo Mogul från TV3. Hej. Hej. Elsa Gustafsson. Jan, hej. Tjena, Mikael von Platen. Jan, hej. Det är första kvällen vi kör för live-publik, så det blir väldigt spännande. Ja, och jag ska lycka till. Ja, jag tror verkligen ni kommer gilla det här. Det hoppas jag. Då så hörni, då går vi på om 10 sekunder. Jag räknar ner. 10, 9. Nu kör vi, nu rockar vi. 6. Vi kan gå och ställa oss på plats. 4, 3, 2, 1. Och vi rullar. Ja, så vi undrar ju förstås, vad är för mode som gäller i höst? Jo, det är då framförallt de dova pastellerna som kommer träda fram ännu mer i höst. Så till skillnad från tidigare år där vi har sett det lite mera... Alltså hon är jätteduktig annars, det är bara, hon är nog lite nervös. Vad är det med dig? Skärp dig nu, vad håller du på med? Ja... Men alltså du snubblar ju hela tiden, du måste ju... Pick it up. Men vad... Elsa! Vad håller du på med där uppe? Jag är helt ofokuserad. Jag står och gäspar nu, för fan ta och ryck upp dig. Jag ska. Jag lovar. Jättebra, Elsa. Jättebra. Otroligt charmig, alltså. Hon är jätteduktig. Hon har verkligen massa idéer. Vi har gjort jättebra för programmet. Så efteråt vi har designer så kommer det ett kanonprogram. Fan, lyckad kickoffen då. Den är hemskt. Alla är skitfulla och ligger med varandra. Det enda man kan göra är bli full själv så man inte kommer ihåg något sen. Vet du, jag har gått med i AA så jag borde egentligen inte. Men det är kickoff så här, eller hur, Elsa? Ja. Skål! Du, jag tänkte på du vet på den här premiärsändningen. Du menar den där sändningen som du missade? Ja, alltså jag vill inte skylla ifrån mig eller så, men alltså när jag stod där nere och skulle, jag hade ju tappat bort mitt kort så jag kom inte in. Och sen när jag ringer till Micke, då svarar inte han. Så jag stod där nere och jag bara... Björtjöps! Vad händer? Det som händer är att Elsa säger att det var ditt fel att hon missade premiären. Va? Men Micke, du svarar ju inte när jag ringde, du vet ju. I got no missed calls on my sister's cell phone, no. Men... Elsa, om man gör bort sig, då får man stå för det. Som jag tar ett återfall, men jag står för det, okej? Okay? Så jävla starkt, Julia! Tack, Mikael! Nej, skit det här nu. Fan, stå inte där uppe, ölen. Nu går vi och dansar! Hell yeah! Hell yeah! Du var och klipp dig. Du följer med mig, okej? Okay? Jag tror jag hade vår egen lilla fest. Elsa, Mikael, där är ni ju. Shit, jag älskar er två, vet ni det? Ni två är de bästa programledare jag någonsin har haft. Ja. Och vet ni, Bea Senfeldt, hon älskar er också. Vi har fått biljetter utav Europen till hennes visning på Fashion Week. Och vi kommer att sitta på front row, Elsa. Front row. Sky is the limit. Vad är det ni brukar säga? Kom ihåg. Vad som än händer, det är mode. Åh, jag gillar det.